Hej och välkomna till Varma Fakta. I kvällens program ska vi gästas av en kille som heter Ali. Han går i sömnen. Men jag heter faktiskt Stig Andov, men ni kan kalla mig Stigge. Min mamma hon heter Birgitta, men det har inte. Nu kör vi. Ja. The trip was through.